Ja, glad Lucia på er. Sist blev Lucky Closet rasande för att barnen ljusstädade i avloppet. Men en glädjande nyhet är att smultron Agnes har blivit frisk. Tyvärr råkade hon krossa mäster Estragons magiska kikare. Kan hon någonsin förlåta sig själv? Och framförallt, kommer Lucky Closet att hålla sitt ord och göra barnen stora igen? På med flytvästarna! För nu åker vi! Jag hade ett par pottsorkar här i avloppet. Toalett är bokstaven T. Som om det nu skulle vara så märkvärdigt för en toalettdykare. S som i smuts, T som i tvätt. Sitt enkelt. Nu kommer det inte så här lång tid förrän du har hittat stoppknappen. Iha! Och då gör du oss stora igen. Det var väl lite ervinneligt tjat. Som om storleken nu skulle ha så stor betydelse. Det viktigaste är väl att man trivs tillsammans och inte fryser häcken av sig ner i rörledningarna. Känner ni inte hur varmt och trivsamt jag har blivit här nere? Men du lovade ju! Löften, de är som gamla svansar. De är till för att brytas. Men i så fall så lär vi inga fler bokstäver. Voj, voj, voj då! Ja, jag kan redan om jag behöver. Vi ses i skymningen. Men nu håller ni er i sinnet medan jag är borta. Tro inte att jag inte vet att ni har försökt att förvandla er. Ingen dålig svans du har där, Filemon. Och dina öron, de går inte av för hackor. Inte kortfogen. Botta. Och kikande. Det är tunnel. Tvansen som verkar. Vi måste få honom att sluta gråta. Jag förstörde ju hans kikare. Det här kommer att göra honom glad. Ja, får vi sannoliken hoppas. Annars har vi snart översvämning ombord. Är ni klara? Ja då. Bra, då övar vi. Ja. Natten går tunga fjäll kring vårt och skudda kring hav som solen är vindarna det jag säger. Hon tycker bara bättre och bättre om oss. Hon vill säkert att vi ska stanna här nere. Jag kommer aldrig kunna vänja mig vid ett sånt här liv. Hon bara skulle kunna umgås med någon annan. Då skulle hon säkert låtit oss bli stora igen. Inte mer nu. Jag gråter så mycket jag vill. Men finns det ingenting jag kan göra? Men om jag kanske skulle försöka laga kikan åt dig. Tejpa och limma. För sent, det finns ingenting som hjälper. Säg inte så, det är aldrig för sent. Jag är en mycket gammal dieselråtta. Och detta
en mycket, mycket gammal svans som verkar så att jag tror att det ska gå. Men jag trodde det var kikan. Jag trodde du grät över dina krossade drömmar. Det gör jag också. Jag gråter över instruktionsboken som är stöten. Över människobarnen som är borta. Mest av allt så gråter jag för att jag saknar trassel med trunken så ända in i märgen. Ja, det är alltid likadant när trassel är borta. Böla, böla, böla. Öron går rakt åt svansen på han. Jag ska leta reda på trassel, Gogo. Om det så blir det sista jag gör. Kommer aldrig på fråga. Du har nyligen varit mycket sjuk och du anar inte vilka faror som lurar här nere i maskinrummet. Mörka skuggor, håla oljefläckar, kölsvin. Du stannar här. Men du kommer att dö av sorg om ingen gör något. Nej, det här ska inte dö. Jag har nämligen ett recept som jag har fått av oraklet i oljetråget. Det är någonting för svansen, någonting lindrande. Oraklet i oljetråget, ja, det var det dummaste jag har hört. Skrot och skrön och allt sammans. En tratt och en kakburk. En julgransfot och en